några saker som vi behöver göra innan vi drar igång det här på riktigt. Tomteluvan ska på. Den här matchar väl ändå min klänning hur bra som helst. En sak kvar. Tada! Oh my god. Vi måste ha ett finglas. Skål på det. Jag har bott i det här huset i 3,5 år nu. Det bara slår mig att jag har flyttat mycket egentligen. Inte överdrivet mycket kanske, men det har ändå blivit att jag reser ju inte så mycket. Jag gillar att vara hemma väldigt mycket. Jag brukar alltid få så här frågor, typ i frågestunder vad min så här favoritresemål är. Och jag har inget för jag vill bara vara hemma. Men ett sätt som jag har verkligen älskat att upptäcka på, det är genom att flytta och bo på olika ställen. Så vi har ju bott utanför Örebro. Vi har bott i Nacka i Stockholm. I de två bodde vi i 2 år var. Innan dess så bodde jag i Tyresö och där bodde jag i 3,5 år. Så lika länge som vi har bott här nu. Innan dess bodde jag i Bankeryd och där bodde jag i knappt 1 år bara. Det som är den stora skillnaden med de boenden som vi har haft innan och nu är ju att de tidigare har varit så tillfälliga. Alltså jag har verkligen känt att här blir inte jag kvar utan vi ska vidare på något sätt. Innan har det alltid varit så här nya äventyr jag velat på. Längtat efter att jag och min man ska flytta ihop. Längtat bort från Stockholm för att jag har känt att det varit så stressigt. Längtat hem för att jag saknade att bo nära familjen. Och nu känner jag att jag inte saknar någonting. Jag är där jag ska vara. Och varför jag nämner det här är bara för att det gör också att det känns så annorlunda typ när jag julpyntar. Det bara slog mig alltså i dagarna här att jag gick liksom och tänkte på hur jag skulle börja julpynta och det är som att mitt julpynt har sin plats som det ska stå på. Den här ljusstaken, den ska stå i köket. Den här ska hänga på skåpet bakom mig. Min stresstomte, den ska stå i köket precis bredvid mig när jag står och hackar grönsaker. Och det är typ en så trygg, familjär, hemtrevlig känsla som jag tror att jag har saknat lite faktiskt. Det är så mycket med sociala medier som ska vara nytt och liksom hela den biten och det är typ lite skönt när saker inte ändras. Men det är ju liksom så som vi har växt upp. Det var liksom samma julgardiner som skulle upp och det var samma julduk som skulle på bordet.
Jag har sovit på saken och ångrat mig lite angående det röda. Och att jag inte känner att jag är riktigt redo att dra in rött hemma än. Det är ju ändå november fortfarande. När jag började sätta upp en massa röda grejer igår också bara kände jag att jag är inte i det julmodet än. Jag är liksom inte i hej nu kommer tomten och nu ska vi öppna julklappar-modet, utan det är verkligen mysiga frostmånar, vinter-vibes. Jag tänkte att vi skulle pynta lite i köket idag. Passa på att städa lite där inne kanske. Så jag har lite girlang, jag har en krans, ljusstake. Nu kör vi! Rött kommer jag köra på ändå. Det är framförallt det här jätteklara röda som jag känner att jag inte känner för. Men det här är lite mer diskret. Så. Huset ska vara där. Det är det som saknas i allt det där murriga. Är det too much att köra ännu mer band eller? Because we love a little band here and there. Det kanske skulle ha varit en annan färg. Jag vet inte varför det är så himla svårt att få de här banden att komma neråt och inte uppåt. Med tanke på att det blir fel håll när jag står så här, så kanske det blir rätt om jag står upp och ner på. Vi testar så här. Lite bättre eller? Vilket hack! Gör det och sätt den upp och ner på så faller den snyggare. Och så är det lite ljus i huset. Kolla! Gud vad mysigt!
Herregud, jag har ju ingen överlevnadsinstinkt överhuvudtaget. Jag står där och filmar och så helt plötsligt så prasslar det jättemycket och så kommer det ett rådjur. Och så kommer ett rådjur till och så kommer ett rådjur till och så kommer en hel familj och det bara skäller utav rådjur typ i hela skogen och det prasslar så jävla mycket. Jag bara, åh vad fint det är på morgonen när rådjuren kommer skuttande. Och kolla på dem. Visade sig att det var typ ett kalabalik i skogen. Och jag bara, lalala. Så jag ser den här lilla rådjursfamiljen som ska hoppa över vägen. Och så är det här lilla kiddet som inte kommer igenom. Som börjar springa mot mig. Och jag bara, nej. Och så står jag blickstilla för jag vill absolut inte skrämma den. Så att den springer åt fel håll och sådär. Eller fastnar i staketet eller något. Ja, men så ser jag i bakgrunden då att det är ju något stort och mörkt som kommer rusande. Jag blev så jävla rädd för jag såg ju inte vad det var. Det var liksom på håll så jag bara tittade att det såg stort ut. Jag bara, björn! Vi har inga björnar. Men sen så har jag liksom läst i vår lokala Facebookgrupp att vi har varg här ute. Och jag har varit så jävla rädd för att jag ska springa på en varg någon gång. Jag tyckte att det var lite konstigt att den där vargen skulle vara mörk. Men det är inte som att man står där och funderar. Bara, undrar vad det var. Nej, jag sprang för mitt liv. TMI, men jag var tvungen att stressskita efter. Som tur var så hade det kommit på film så att jag kunde se att det var ett vildsvin på krigsstigen. Och nu tänker jag att jag är glad över att jag fastnade i diket och filmade massa frost. Annars hade jag varit mitt på den där vägen. Och jag hade inte velat träffa ett vildsvin. Alltså vad är värst egentligen? Träffa en varg som kanske inte ändå jagar människor. Eller träffa ett vildsvin som kanske blir skitirriterad på en och typ stånga sönder en. Ja, jag vet inte. Det är en sån dämpad, dimmig dag idag och allting är så lugnt och tyst. Jag älskar det med den här årstiden. Den här typen av dagar när det liksom är lite snö på marken, frost, dimma. Det känns vintrigt, det är kallt, det är inte blött och mörkt. Nej. Allt där ute är bara ljust och krispigt samtidigt som det är dovt samtidigt. Alltså det är så mjukt för ögonen. Jag mår så bra. Så jag tänker att jag ska fortsätta julpynta idag. Men jag kom på en grej. Och det är ju att jag visade er den här balla ljusstaken förra året. Om ni tittade då. Men då naturligtvis så tappade jag bort själva den här som man pluggar in i väggen. Och jag hittade inte den förrän precis lagom tills all jul skulle ställas bort. Naturligtvis, det är alltid så där. Men nu, mina vänner, så har jag hittat den. Så nu kan jag visa er på riktigt den här underbara ljusstaken. Vi pluggar in den. Det är nämligen så att den har ju knappar på baksidan. Så första advent kan vi tända första ljuset. Andra advent, tredje advent, fjärde advent. Nej, jag testade det nyss. Det spökar den här. Ska man se så att det inte är lampan bara. Kom igen nu. Nej. Jo. Det var bara glapp i knappen. Åh herregud, där höll jag på att skita på mig. Jag behöver inte ta i. Men alltså hur fin. Hur rolig. Älskar det här. Här inne behöver det städas i alla fall. Jag testar i alla fall en ny lite teknik när jag julpyntar det här året. Och det är att jag, i och med att jag vet lite vart jag vill ha alla saker, så har jag delat upp det och lagt in dem i det rummet där jag vill ha dem. Så här är liksom de grejerna jag vet att jag vill ha i kontoret. De andra åren som jag har julpyntat så har det varit så himla kaos. Så att jag tänker att jag vill testa att ha lite struktur det här året och också städa för varje rum jag går i. Istället för att så här, försöka pynta lite överallt hela tiden.
Och det blir bara kaosigare och kaosigare ju längre jag håller på. Än så länge så känns det bra. Hej kosit! Ni har legat och sovit hela förmiddagen, va? Ja, men vi har en liten elefant i rummet, eller vad man ska säga. Och det är den här fåtöljen som står på kant där. Och den har ju stått i det här rummet. Men jag tog ut den för att vi ska ha julgran där inne. Plus att det blir enklare när jag ska in med alla lådor och sånt där. Att lådorna får stå där den fåtöljen har stått. Så i och med att julgranen ska in i det rummet där, så måste jag ha en annan plats till fåtöljen. Och förra året så hade jag den i det här hörnet här. Men då kom jag inte åt liksom mina skåp här där jag har alla sygrejer. Jag måste ha någonstans att sitta i någon av de här 2 rummen på den här sidan. För det finns ingen annan skön sittplats. Så jag antar att det får bli där i år igen. Men det är bara, det känns lite i vägen, lite malplacerad där. Det blir skönt att få ordning här inne, Pluppan. Det är så god. Och jag har Poppe här också. Här sitter hon. Holly hanging across the door, neighbors singing tales of yore. It's so close, hardly can wait. Waking up on Christmas, children dreaming without a care. 'Tis the season most everywhere, so come home. There's no better place, waking up on Christmas Day. Tinsel wrapped around the tree, snowflakes dancing in the street, presents tied up with a string for you and me. So grab your stocking above the fire, bells are rocking to the choir. No, nothing else is the same, waking up on Christmas Day. Waking up on Christmas Day. Jag längtar så mycket efter att få öppna den här julkalendern. Det är Pen Stores julkalender. Jag har aldrig haft den förut. Jag fick den som ett PR-utskick. Så taggad på att se vad de har stoppat i den här. Sen för att min man inte ska bli utan så köpte jag en chokladkalender till honom också. Den här från Malmö chokladfabrik. Måste ju kolla hur det ser ut här i. Wow! So grab your stocking above the fire, bells are rocking to the choir. No, nothing else is the same, waking up on Christmas Day, waking up on Christmas Day. Jag valde faktiskt att ta tillbaka lite rosa här inne i kontoret för att jag kände att varför inte. Jag dekorerar vanligtvis med rosa och grönt här inne. Lite ljusblått, lite gult ibland också. Förra julen och denna julen så tänkte jag att jag bara skulle byta ut allting mot rött och brunt, eventuellt lite grönt som vanligt. Men så stod jag där och skulle plocka undan mina rosa grejer och kände bara att nej, jag ställer tillbaka dem igen. Och tänkte att det är ju väldigt fint med rosa och vinrött ihop, så varför inte köra på det? Så nu står jag här och funderar på den här tavlan för att jag har haft ett vinrött band som en present över den här förut. Och nu tänkte jag att för att få in lite mer rosa uppe på tavelväggen så kanske man skulle kunna ha kört ett ljusrosa band istället och sätta upp här.
Förra året så fick jag en så otroligt fin print utav en konstnär som heter Maria. Hon har målat av en bild på mig. Jag tycker den är hur fin som helst, bara att jag inte hittat en ram till den här än. Jag funderar på om jag ska ha en ram där man ser den här lite ruffa kanten, för den är väldigt fin. Medan jag letar så vill jag ha den uppe och jag tänkte att den skulle passa så himla fint att ha här. Men den ram som jag har där är rund, så att jag skrev faktiskt ut en kopia på den här. För jag vill inte klippa originalet såklart. Så att jag kan ha den här. Hur fint! Love it! Men som sagt, den kommer bli ännu finare när den får vara i sitt ursprungliga format. Och så. Det är så galen vacker dag idag. Och det var så en galen härlig vecka också för att det har varit minusgrader varje dag. Och även fast vi inte har fått så mycket snö så gör det så himla mycket bara att det är lite puder och lite så här frost på marken. Det är, alltså, ibland så behöver jag typ inte hur mycket snö som helst för att få den här vinterkänslan eller så härliga känslan. Det är nästan så att det här till och med kan vara härligare ibland än att det är bara hur mycket snö som helst, för att när det är väldigt kallt och fryser det till exempel på sjöarna så då ser man inget vatten utan allting är bara vitt. Man ser inget, vad ska man säga, marken är vit, vattnet är vitt, himlen är vitt, allting. Och det kan ju såklart vara härligt på sitt sätt, men det är någonting med att när det är så här så får man så här textur i marken och liksom av naturen också. Allting har sina fördelar och nackdelar. Så om man får rangordna så är det såklart så här idyllisk snötäckt vinter med så här snö på alla grenar och solsken. Det är nummer 1. Nummer 2 är nog ändå så som vi har nu. Att det är liksom lite textur i marken. Allting som är grönt är liksom lite härligt dämpat. Vad ska man säga? Mintigt i tonen. Och sen nummer 3 är när det är mycket snö men ingenting på träden. Ifall ni undrade vad jag tyckte. Hoppas att ni tycker att det har varit roligt att hänga med mig när jag har julpyntat. Nu har jag varit hemma hela veckan så att jag är ganska sugen på att åka ut och fixa lite, julfixa. Så att vi behöver julgodis till glasskålen i köket. Och vi behöver massa buxbom och sånt där och göra kransar och klä mina ljusstakar med och göra lite fina sådana här. Det saknas i julpyntet. Vi måste också köpa mer julmöst. Så att det och den fortsatta julpyntningen får ni hänga med på, men det tar vi i en annan video. Som ni vet så hjälper det jättemycket ifall ni likar mina videos, och till och med om ni är i mobilappen så får ni jättegärna hypa mina videos också. För det hjälper dem att spridas till andra på deras rekommenderat sida och sådär. Vi ses igen på söndag. Hej då!